ett liv kvar. Funny news! Hej, jag har fått fel papper och jag ser ut som en svamp. Jag är det enda vad jag ville säga. Jag tycker om att klä mig gud, jag är röntgenkusin och här är rolig jag. Vad är hela friden? Okej, på det riktiga pappret så står det jag är korv med bröd med ketchup och potatismos. Tack så mycket för korven. Jag vill inte ha potatismos på huvudet. Tack hjälpande. Så på det riktiga pappret så står det... Tror du eller ej, men jag är fint. Okej, jag hade haft fel papper hela tiden. Se, låt oss bränna det. Se, svart kort och inte rött och gult som man har i sporter. Så jag ska gå och äta min varmkorv. Hejdå. Vilken tycker du är roligast? Hej, jag har fått fel papper och jag ser ut som en svamp. Jag är det enda vad jag ville säga. Ja men hej, jag har fått fel papper och jag ser ut som en svamp. Ja, det var bara det jag ville säga. Jag tycker om att klä mig gult, jag är röntgenkusin och här är rolig jag. Jag tycker om att klä mig gult och gå runt med röntgensyn. Vad är jag? Ja, jag är korv med bröd med ketchup och potatismos. Ja, jag är en korv med bröd med ketchup och potatismos. Tror du eller ej, men jag är närsynt. Tro det eller ej, men jag är närsynt. Roliga experiment med Isak. Jag tar nitroglycerin. Och flytande sten. Så jag byter burkarna. Så att det är lättare med nitroglycerin. Och dags att hälla det här. Dags att hälla det där. Och så häller det där. Vad var det? Och en blåmask. Nu ska jag ta dig. Vad är det? Vad som pågår? Jag måste ta dig. Nej, var inte på mig. Hallå där. Nu har jag dig. Oj. Tackar. Så, nu är det färdigt. Tack för att ni tittade. Pyttelyd, roliga skalspelet. Hitta den värdefulla bollen. Så ja. Men vad i hela friden är det? Är det gubbe? Vad i hela friden har gjort den här gubben? Okej. Då startar vi. Kom ihåg att bollen är här. Okej, då kör vi. Det teleporterade bollen. Men nu kommer jag inte göra det. Håll noga på bollen. Jag menar på kåsorna. Såg ni? Okej. Bollen är inte här. Alltså den är här. Thanks for watching.